Tommy! Vi, är, vi bor i Borlänge, Sverige, eller hur? Jajamän! Alla är oroliga om Corona. Ja, det är det. Covid-19. Jag kommer fråga dig. Det. Vad det betyder det att vara för dig? Ja, det är inte så kul just nu, så man kan inte hitta på någonting att göra. Man får vara hemma hela tiden nästan. Men förhoppningsvis så det blir det bättre. Jättebra. Är du rädd? Ja det är man. Man får, man får hålla avstånd till allihopa. Mm. Och det, göra det försiktigt. Ja. Hur skyddar du dig? Va? Hur skyddar du jag skyddar mig? Ja. ja, det är att försöka återbli och träffa så lite, som, lite folk som, som möjligt. Mm. In, in, inte träffa mycket folk? Nej, jag träffar nästan ingenting. Nej. Inga party? Nej, inga party. Absolut inte. Absolut inte, okej? Okay? Och en fråga. Vad ska, Vad ska du berätta för världen som stöd på detta problem tillsammans? Ja, du. Jag vet faktiskt inte. Det är mycket, det är mycket man ska prata om det. Vi får se hur det går. Mm. Hoppas det försvinner snart. Ja, jag hoppas på att det kommer ett vaccin snart i oktober. Oktober? Ja. Vaccin. Torn med Já, ja, já ja, mann. Mm -hmm. Takk svo mikilvægt, yeah. já. Ja, já, var svolít. Takk, takk.